Christer Mattiasson, du har varit här i BP nu i ett halvår och vi har en match kvar på vårsäsongen. Hur skulle du sammanfatta första halvåret här? Ja, den har ju bara varit positiv. Om man både tittar på resultatraden och spelarmaterial och upplevelser runt omkring så finns det inte så mycket att klaga på. Men som du sa, det är bara halvtid. Vi ska försöka avsluta våren på ett bra sätt också. Så att vi kan gå till semester med bra känsla där ute. Men tittar man överlag så tycker jag att det mesta har hunnit sätta sig. Både under träningsmatcher och under serien här. Att vi har det spelet någonstans vi vill ha. Sen vill vi givetvis förfina massa saker. Och ännu mer offensiva i våra tänk. Har ni en tillväxel? Vi har definitivt en tillväxel. Det tycker jag. Det finns mer att jobba med där ute. Men det som är viktigast för våran del så tycker jag det är väl mer så här att hålla fokus varje vecka. Det är den viktigaste biten, att man inte slappnar av, för att det är väldigt jämnt i division 1 och plötsligt går man ner sig på procent, då har man ett kryss eller en torsk i det fallet. Än så länge har jag varit väldigt koncentrerade och väldigt positivt. Här hemma på Grimsta och någon match på Hammarby IP, ni har vunnit alla matcher. Varför är ni just så starka på hemmaplan? Nej, men vi har ju varit bra borta också. Det är ju bara att vi har fått med oss några kryss där borta. Men det är väl en trygghet att vara här. Det är stor plan. Det är bra plan, bra bevattning. Alltså, vi nyttjar och en del motståndare har också respekt. Kanske sjunker lite lägre från början och vi får ta initiativet väldigt enkelt där ute. Och vi har rullat på ett bra sätt. Så att, vi känner oss bekväma här hemma. Du nämnde de där kryssen, de tre första bortamatcherna blev ju kryss. Nu var det visserligen mot två topplag i Sandviken och Dalkurd och på naturgräset i Sollentuna. Men hade ni bara otur de matcherna eller gjorde ni några ändringar därefter på bortamatcherna? Nej, jag tycker inte. Vi spelar ungefär likadant borta som hemma. Vi försöker inte rätta oss efter motståndet så mycket. Det är klart vi tittar på egenskaper hos dem, men mot Dalkurd kvitterade ju på sista sparken. Det är klart att över 90 minuter så kanske vi var värda det, men där har vi ändå lite tur och skicklighet. Sandviken borta. Det är en jämn match där jag tycker vi har ett övertag, där vi bör egentligen avgöra matchen med öppet mål och två missade frilägen. Mot Sollentuna, det är egentligen vår sämsta match för året. Det är bara att lägga den någonstans i ryggsäcken och ta med sig en poäng, för jag tycker inte vi var värda mer den matchen. Offensivt, ni har gjort flest mål i serien. Defensivt, ni har släppt in minst. Vad är du mest nöjd med? Jag är givetvis nöjd med att vi gör väldigt mycket mål, för det genererar mycket poäng. Men det jag är mest nöjd med, det är det offensiva försvarsspelet som vi har. Väldigt högt. Vi försöker att försvara mittlinjen istället för att försvara straffområdet. Och det är också genererat att vi har långa anfall och det gör att lagen också blir stressade där ute. Lagkapten Gustav Sandberg Magnusson, vi som har varit här på Grimsta har varit vana att se han som defensiv mittfältare. Du valde att flytta upp han i år och det har varit ett lyckat val. Vad såg du i honom som gjorde att du trodde att han kunde passa mer offensivt i banan? Nej, men förra året så tyckte man inte nyttjade honom på rätt sätt. Men det var utifrån de spelarna som fanns förra året så kanske det passar bra. Men i år vill jag ha lite mer löpkapacitet i straffområdet. Alltså dra stora hål i motståndarna. Samtidigt som vi vet att vi vill jobba med den höga pressen. Och där är han otroligt duktig. Så att vi får många bitar på plats när han jobbar så hårt där uppe. Nu har ni en match kvar, men hur ser sommaren ut? Hur lång ledighet får spelarna och när är ni tillbaka? Ja, vi spelar på söndag. Sen så har de 17 dagar. Givetvis så får de vara lite fria några dagar. Sen får de ett eget pass som ska driva på. Och sen när vi kommer tillbaka så 29 juli då är det 3-4 dagar som vi kör komma igång. Och sen så försöker vi sätta en normal vecka med en träningsmatch förhoppningsvis första veckan innan vi går in mot Haninge då. Så att, vi hoppas och tror att det blir lagom långt ledighet och man behöver vara ifrån varandra lite grann också. Toppen, tack så mycket. Tack.